Hello till en ny YouTube-video! Och det här är... Hallå! Skoj! Ja, det är Fia och Åsis där. Där ser ni Åsis. Så, vi ska göra en ny video. Den heter... Vi kommer testa med konstiga godisar. Och dricka. Vin och smin är det hos dem. Och deras hund kissade precis när jag satte på filmen. Okej, vi ska alltså testa. De här har vi testat. Sour Patch Kid Extreme. Och de. Där är sockervadd med Coca-Cola och Dr. Pepper. Vi ska även testa jelly cheesecake. De här ska vi också. Hawaiian Punch. Och dricken vi ska testa är Free Cherry with Chili. Alltså Coca-Cola. Och Bubblegum Bear. Det är också öl. Det är alkoholfritt, PS. Och Fanta Tonic. Det lät inte så gott. Och min största som jag verkligen har längtat efter är Tja-tja öl från Harry Potter. Alkoholfri. Alltså du vet alkoholfri. Den är alkoholfri, ja. Det är alltså beer. Okej. Barn, vad ska vi testa först? Gärna idag och inte morgon. Vi tar det. Ska vi testa sup? Vi testar sup. Det är extreme sup. Det är vuxet upp. Vuxet upp. Så, jag hade mitt hår. Det är vuxet säkert. Japp, det var vuxet säkert för barnen får upp det. Så. Ta en godis. Du får ju knästa, Leon. Nej, där det var en påse också. Dan, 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 dan. Jag trodde inte att det var en påse. Och se. Där har vi en bra. Nej, inte på soffan. Leon försökte ta bort kisset. Det åkte visst under vårt fäste. Då tar jag en grön. Eller ska vi ta samma färg? Vi ska ta samma färg. Ja, blå. Blå. Alla tre blå. Och blå. Så ska vi. De är minisar. Okej, okay, ett, två. Mm. Åh. Au. Mm. Au, jag får ont. Man ser inte oss på. PS, Liam är också med, men han sitter i bakgrunden. Tjena. PS, han har skadat knät. Skateboard. Inte mitt fel. Nej. Okej. Okay. Vad ska vi testa nu? Liam, ja just det, vi ska ge betyg på den. Vad får denna för betyg? Fia? Jag skulle säga 10. 10? Mm. Okej. Okay. Ossi? 5. Okej. Okay. Varför 5? Jag gillar inte den så mycket. Okej. Okay. Jag ser också 10 för den är sur. Men det var gullig med de gubbarna. Jag blev torr i munnen. Okej, rekommendera! Vi ska smaka denna. Hawaiian Punch. Du räcker med typ att du smakar med en, eller vad fan gör du? Ja, en. Vi delar på en. Vi kan bara... Sucks plus. De har hårband. Kolla vad söt. Åh, de är så kladdiga. Och hårband. Och Ossi-band. Ossi syns knappt. Ja, det gör visst. Nu syns han. Någon får typ sitta uppe. Ossi kan sitta där uppe. Okej. Okay. Du kan också sitta där uppe om du känner för det. Mm. Så sitter jag längst ner. För ni, de är så små. Nej, och jag är så stor. Jag är längre. Vi väntar just nu på sax. Jag är längre än Bella. Finns ingen sax. Nej, då får vi ta kniv. Kniv. Varför just på godiset också? Jag kan inte vilja sepa bordet. Så, det borde du göra. En godis? Oh.
en godis. Och en godis. Okej, okay, ett, två, tre. De ska till och med smaka frukt. Nej. Inte komplett. Nej. Hej Ila. Rekommenderar. Okej. Nej. Nej. Okej, okay, för mig får den en 2. Jag kommer lägga inte den. Den var ingen god alls. För mig så får den en 1. Alltså. Och Ossi? Från mig en 8. Wow, stort betyg. Det var Ossis favorit. Den andra var Fias. Okej, okay, eftersmaken okay. Och nu ska Liam testa den också. Men han är med bakgrunden i filmen. Hoppas att den är god, Liam. Okej, vad ska vi testa nu? Vi testar... Vad ska vi testa? Jag vet inte. Ska vi lägga på kniven? Testar jelly beans. Jelly beans med... cheesecake. Med en Loki som och vill. Här kommer Jenny. Här kommer min mamma. PSA är ingen efternamn. Okej, okay. Ingen är bättre på att smaka. Och se. Och där är och här är Luna. Hej Luna. Hej Luna. Okej, okay. Ett. Så små, så små. Hallå Luna. Ett, två, tre. Oj, oh, jäklar. Mm. Det smakar ju tårta. Det smakar cheesecake. Mm. Jo, det är cheesecake, P.S. Den här tjejen är så fin. Vill också vara med i filmen? Jag vill också vara med i filmen, Luna. Ja. Ja, okej. Okay. Den får 7. För den smakar väldigt cheesecake, men alltså inte så mycket cheesecake, men den smakar cheesecake. Jordgubb cheesecake, P.S. Och mig får den en 5. Och mig så får jag en 10. Wow. Wow. Det där var högt betyg. Okej, okay, någon hade en favorit i alla fall. Vad ska vi testa härnäst? Alltså Liam där bak. Liams val. Ja, får välja vad vi ska testa. Och då testar vi. Och då blev det sockervatt med Dr. Pepper. Blä. Hoppas jag smakade. Blä, blä, blä. Nej, tyvärr går man. Du får inte smaka det här. Aj, aj. Luna, jag får Luna på ett ansikte. Nej, Luna. Luna, stopp it. Stopp it, Luna. Stopp it, Coco. Det är inte alls som slime. Jo, lite grann. Nej, Luna. Okej, okay, så. Nu har vi sockervadd. Den ser ut så. Vad är det där? Den ser ut så. Liam håller på att spy av den där jelly bean som smakar cheesecake. Man skulle ha sett honom filmning. Oh, ja. Nu ska vi äta den här. Okej, okay, ett, två, tre. Blö. Åh jävlar, vad gott. Den smakade Dr. Pepper. Fy fan, det var god. Synd bara att det smälter sig in ett helvete. Liam till snattar den. Det är synd att inte han är med. Liam, nej, snattar inte den. Säkert för typ. Ja, men som sagt, han får dela med sig. Okej, okay. Vad ger ni för betyg då? Jag ger den en 10. Jag skulle ge den en 5. Wow, det var ett dåligt betyg. Jag håller med oss i 10. Liam visar också. Liam, vi får se. Okej, nu har vi ätit gott. Nu är vi lite törstiga. Eller vad säger ni? Ja. Glas. Då tar vi fram lite glas. Så. Och nej men, jag öppnar. Det första vi gör är bubblegum. Kaboom. Tydligen. Liam fortfarande inte det. Åh, där har vi. Och så häller vi upp. Den är blå. Ser ni? Den är blå. Nej, inte. Är den blå? Nej. Man ser inte igenom det. Ja, oh, den är blå. Med ett blått glas, nej. Åh! Oh, känner du doften? Ja. Jäklar. Den luktar tuggummi. Den doftar verkligen tuggummi. Lukta, Liam. Lukta på den. Ligger inte upp allt, tack. Nu stinker okay. Det. Men hallå, nu ser man inte oss igen då. Vad fan är det här? Du provsmakar eller skit? Nej, jag gör så. Okej, vi provsmakar. Ett, två, tre. Åh, Vad gott! Det är asgott! Jag
tänker ändå dricka upp det. Okej. Okay. Han gillade inte det. Och det smakar bubbelgum. Han tyckte upp det eller va? Han tyckte inte om det. Men visa i skärmen istället. Det ser så tråkigt ut. Man bara gömmer sig. Han gillade inte. Vad får han för betyg då? Och så. Noll. Vänta. Nej, man måste ta ett. Okej, okay, ett. Åh jävlar. Till och med så dåligt. Och Fia, vad tyckte du då? 10. Och Liam? 1. Han tyckte också 1 tydligen. Var det så hemskt? Jag gillar faktiskt den, så den får en 10. Så. Okej. Okay. Vad ska vi testa nu? Jag har Liam vill öppna just nu en dricka. Och han har fem drickan. Vad är det? Vad är det? Jo, det är Coca-Cola. Med cherry och chili. Får vi se vad barnen säger om det här. Den här är Coca-Cola färgad. Den stinker. Vad god den luktar. Nej, den stinker. Okej, vi ska lukta. Den luktar Coca-Cola. Vad är det, Liam? Små nere. Okej. Kan barnen visa sig i kameran kanske? Så, ta ett benglas. Ska ni dricka? Smaka. Varsågod. Den var inte god. Du gjorde det, bara för att Liam gjorde det. Nej, den smakar på riktigt. Jag tänkte inte ta en endaste klunk. Den är så himla god den här. Alltså jag säger det, barnen och Liam. Hon verkar gilla de här två grejerna i alla fall. Vi har bra smak. Man dör inte bra. Jag har... Ni har dålig smak. Nej. Oj, oj, oj. Den var god. Det är inget starkt. Den är alltså chiliaktig. Men man känner bara det i gommen att den är chili. Inget annat. Det gör man inte. Okej, okay, då börjar vi med det igen då. Vad får den för betyg? 1. Okej, okay, han är samma tag. Fia. Jag säger faktiskt en 7. För att chilin inte kommer fram så ordentligt. Den kommer fram i slutet och då är det gommen som kommer. Okej, okay, vi har alltså 2 drickor kvar. Och den nu vi ska testa är... Oj, förlåt. Denna. Toronto Lina. Ja, tydligen. Ja, så vi ska väl testa den. Får vi se vad vi tycker och tänker. Den luktar gott. Luktar. Eww! Den luktar. Jag fann den andra i! Va? Ja! Du jävlar vad brun är. Jag har den där i! Han hade, det blev bra vänning. Han hade alltså den andra kolan och... Eww! Kan du dricka upp den där grejen? Så får du 9. Åh, det var god blandning. Okej. Den var faktiskt god. Det här är grapefruit blandning. Ja men häll ner den. Nu är han öppen i sitt glas. Okej, bara. Nu ska vi smaka. Ja. Nej, man kände inte smaken av den på den innan. Det gjorde man inte. Okej. Den var god. Väldigt god. Smakar grapefruit. Nej, den smakar faktiskt väldigt gott. Okej. Okay. Varför är mitt hår så rufsigt? Det finns inte mycket att säga om den, just den faktiskt. Men, ja. Vad säger barnen om betyg då? Jag skulle säga 8. Wow. Det var stort. 6. 6 i denna kanal är förbjuden siffra. Ta 5 eller 7. 5! Okej, 5. Jag tar en 8 faktiskt. Den kunde ha mer smak och mer syrlighet. Sista drickan! Nu har vi en sista kvar! Okej. Okay. Ja. Alltså den här godingen. Jag har sett den. Jag har aldrig sett den. Jag har aldrig hört talas om den. Oj, jag är amatör här. Oj, det är skit. Oj, nej jag ska. Den är min kapsyn. Okej. Okay. Jag känner att det är standard på videon. Det är ett standard här för fan. Det stinker ju.
Okej, den luktar. Den luktar som de där. Ja, den luktar själv. Okej, vi provsmakar. 1, 2, 3. Det smakar ju som de har. Nej. Det smakar som en tårta. Den smakade coolt också. Jättegod. Vad smakar den som? Cheesecake blandat med jordgubb. Jag tänkte säga cheesecake blandad med bubblegum. Ja. Bubblegum. Den var god. Okej. Finns det någon mer att testa? Nej, det tror jag inte. Jo. Det där är ganska... Testa. Okej, barnen vill testa något surt. Kan jag få en annan låda då? Ja. En låda. Det smälter ju bara. Den här smälter. Den bara bort. Ta lite och sätt på tummen. Okej, vilket ska vi testa? Jag ska bara visa vilken vi ska testa. Den här vi testar för kanalen. Barnen ville testa den. Chewy. Så då testar vi den. Chewy. Vadå? Den barn, då får ni sätta er i skärm. Så att man ser er klart och tydligt. Chewy cubes. De är jättesmå. Det är Chewy Cube. Ja, okej. Vi har hört att det är kubar. Det är... Okej, vilken färg? Jag vill ha blå. Vilken färg? Vi tar grön den här gången. Fia? Ja. Vilken färg? Lila. Så får ni säga att det är skärm, för nu ser man inte Fia. Jag sitter i skärmen. Okej, varsågod. Den. 1, 2, 3. Och se upp med dig. Den där reaktionen man vill ha. Därför man älskar. Nej. En etta. Jag ger den en 10. En 10. Wow, barnets favoriter. Ja, som sagt så. Okej, vilken av de här var er bästa? Man får välja en. Den här 20 cubes. Och se tycker den. Den här. Ja, alltså, patch, ja. Jag tycker ölen. Denna. Det blir. Den är god. Okej, på sista plats, vilken var äckligast av de här? Det var den. Men ta du. Jag når inte. Tyckte du den? Nej, inte den. Du tyckte den. Ja. Jag och Fia tyckte de där. Och jag tycker den där face-tishen. Vilken? With a hint of chili. Den tycker jag också. Okej, då vet ni det. Och... Okej. Bye bye. Gilla. Prenumerera. Och dela videon. Och var snälla i kommentarer. Det är nåt. Nej, jag ska. Som sagt. Gillar ni någonting och ni vill ha tips att ni vill att jag... Eller att jag ska ta in som de här två. Eller som han bakom där som brukar vara med ibland. Så får ni skriva det. Och så kan ni kommentera vad ni vill att vi ska göra. Vi kan göra faktiskt en hel del. Jag har ett förslag. Men det kommer komma upp senare. Om det blir eller inte. Det vet vi inte. Och säg bye. Fantastiskt förslag. Och. Okej, Liam har ett förslag. Vänta. Vi får göra så. Tjena. Om ni tummar upp och... kommentera på videon så kommer jag äta Toe of Satan på min kanal. Världens starkaste klubba. Och även på denna kanal. Det är ett löfte. Yes. Även på denna kanal också. Jo. Det är ett löfte. Hur många tummar ska de ha upp där innan de? Många. Hur många? Många. Om vi säger 20 tycker... 20 like. Nej. Vad fan ska vi säga? Många. Många. 40. Ja, om vi får över 100 likes på denna video så blir det så. Plus det kommer komma upp en annan, för jag kom på en jättebra. Men jag säger det sen. Okej. Så, det kommer komma upp en, jag håller på med Harry Potter-låda. Det kommer komma upp en Harry Potter-låda, faktiskt en sista. För det här massa grejer så att jag, ja. Men, den kommer ni få se. Som sagt, det kommer komma upp en video när vi testar teen. Jag och den där bajskorven där borta. Ska jag testa teen, Harry Potter te som jag fått med i boxarna. Det är 5 olika teen än så länge. Men just nu väntar jag faktiskt in den 6:e. Så vi får se. Okej, men gilla, dela och flumpatera.
prenumerera heter det. Så hörs vi och så syns vi. Mm.